Kvart i sex vaknade och steg upp. 10:50 satt jag på kaffet, sen gick jag inspektionsrundan. Fan, tror du att jag äger den här gatan eller jävla CP-gubbe? Jag heter Parvane, det betyder fjäril på persiska. Det här är min man Patrik, är du alltid så otrevlig? Men hörru, kom igen, jag är sjukhusclown ju, det är för barnen. Du får tillbaka den sen. Chilla lite, jag är en tjockis. Vi tjockisar vi en jävla på allsra värme. Parvane, övningskör mig till det där kaféet. Vi rycker oss fram bit för bit. Jävla gubbjävel då.